Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Idag så blir det videobedelat en hemmagjord slice pizza med skinka och ost och organ på. Jag har gjort jag gjorde ett helt ibland brukar jag få över. Jag tog två slicer. Jag tycker att jag äter en slicer nu idag. Pizza mukbangen. Jag har lagt upp två slicer här. Så här. För att den andra slice ska jag äta med min underbara BBC. Jag skulle ha sallad gjort, jag skulle ha sallad till, men jag glömde sallad så att skitsamma. Det går utan det också. Så hur går det in? Den här pizzan. Krämig god, krispig. Jag tycker jag bärsaftig. Ja, hur mår ni då? Så att den här, det är söndag. Där morgon kommer på ut i veckan. Jag vet inte riktigt när. Det kan bli måndag, tisdag, onsdag och sånt där omkring. Jag tror och hoppas på att jag kan komma upp på tisdag. Min näsa rinner också jättemycket. Sen om någon har skrivit någon konstiga kommentarer eller delat kommentarer dummar man vill uttala sig om. Jag vill tacka för 2400 prenumeranter. Uppskattar väldigt mycket. Det gör det. Jag har nog gått en kommentar. En som skrev så här till mig. Snabla T7910. Varför smaskar han? Ja, förlåt för att jag smaskar råkar jag. Men gillar du inte smask på kanalen när ni gör sådana här så får du inte kolla på en video som säger på. Marcus Sixtensson har skrivit: hejsan, heter Marcus och är vän med din pojkvän. Jag hoppas att du kryar på dig och sjuk så du blir frisk sjuk. Men vänta, så du kryar på dig, är själv sjuk nu, men det är nog bra. Tycker är tuff, hoppas det blir en fin. Ja, detsamma, krya på det också Marcus. Snabla Run Carl Snowpen har skrivit: detta är fan den bästa YouTube-kanalen jag har någonsin sett. Fy fan vad du är Johan, du kan göra en helkriminal hälsning till mig. Det var så coolt, tack. Ja, då gör jag hälsning här nu visen. Tjena Run Carl Snowpen, jag hoppas att du är bra och att du får en fantastisk trevlig dag. Sen har vi Fiversick 38 har skrivit: fan, potatisbullar är jäkla gott, underskattad mat. Brukar göra dem med airfryern så kan man ta en dusch eller någon sig så maten är klar när man kommer tillbaka. Ja, det är nice. Jag vet inte vad jag menar, men big bless, bloss min bror. Snart kommer vi ta hand om det är Johans största affär. Ja, det är vadå? Ett varorund hade varit bra för dig. Nej, skitsamma. Jag vet inte vad du pratar om, men ja. Vi kan inte trycka nät och så här. Pizza. Många som inte känner när jag äter dem så får jag tvungen att göra såhär. Det är lite varmare funkar nu. Det är bra. Klart min näsa rinner också. Det är så. Men det är
Vi tar som det är, men bara. Vad är favoritpizza? Vad är er favoritpizza? Eller på vilket mycket ost? Ost är gott. Jag skriver här med min baby. Det är därför. Ja. Vad ska man säga? Det är gött. Jag får så ont i min hand här. Det är därför. Ja. Jag bara tog lite kort på Snap till någon på Snap här. Vad gör det då? Så. Och på sidan. Ja, ibland så äter jag min baby tillsammans med jobbet. Det är nice. Vi köpte den här för att pizza kit. Och så är det tomatsås. Och sånt på ren. Bränn bara ute. På med varför på det. Nu tog jag ost och skinka. Och lite organ på. Alltså jag gillar ju kebabpizzan. Och inbockad kalsonen. Och Vesuvius. Ja. Det är nice, den är så nice. Pizza gott folk, alltså äter gott. Jag har gått med en liten sallad till dem. Får bryta av lite grann. Men, ja. Det funkar också. Ja, gott folk. Jag hoppas att ni njöt avnjöt min mukbang när jag gjorde pizzamukbang. En Vesuvio-pizza. Så får ni inspiration och göra det också. Så får ni jättegärna också kommentera vad er favoritpizza är. Men det här var allt för min video. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera så ska vara som vanligt på min YouTube-kanal. Så hörs och syns vi i nästa video. Det lovar jag er. Sköt om, jag tar bara hand om er.